jättebra idag, det ger jag tack. Jag har en väldigt röd näsa tycker jag. Nu så ska vi testa en produkt som jag köpt från eBay som vanligt typ. Så här kommer de. Det är grejer som man ska använda för att locka håret. De kommer så här, jag vet inte hur många det är. Och sen så kommer de med en sån här liten pinne. Vänta. Aha, pinnen är i två delar. Så. Å ena sidan så ser ni att det är typ som en krok. Å andra sidan är det bara ett handtag. Så ska man, så här ska man göra. Man ska ha lite halvfuktigt hår. Det skulle vara typ så här 70-80% torrt. Och det är mitt. Och sen så stoppar man igenom den så här. Och så ska man ta en hårbit. Och så drar man ut den, alltså ni kommer se. Vi ska testa och locka håret. Och sen så ska, eller ja, vi ska göra, sätta fast den här i mitt huvud. Och sen så ska vi sova, eller jag ska sova. Nu kör vi. Så. Och så tar jag en bit. Jag vet inte hur mycket man ska ta, men säg så här. Och man behöver inte sätta den här liksom hela vägen upp vid hårfästet, utan det räcker med att man sätter dem liksom så att de hänger en bit ner, så långt ner som du vill ha lockarna. Och jag behöver ju inte ha lockarna hela vägen upp vid huvudet. Men nu ska vi se. Så då, jag har en hårborste här, jag måste nog borsta. Nu har jag satt den i kroken. Och nu ska jag dra ut kroken. Och så. Au. Jag tror inte luggen kommer bli bra. I allihopa, och det gick mycket snabbare än vad jag trodde att det skulle göra, och det var mycket enklare faktiskt att sätta i dem än vad jag trodde att det skulle vara. Jag gör så nu att jag går och lägger mig, sover 8-9 timmar och så ses vi imorgon, och då förhoppningsvis har jag fabulöst Hollywood-svall. Ja, godnatt. God morgon. Åh, det har varit ganska jobbigt att sova med de här i håret i natt. Jag orkar inte ha dem här på mitt huvud längre, så att nu drar vi ut dem. Wow! Ser ni vilken, alltså vilken riktig korkskruvslock det blev. Jesus! Luggen är ju nervös över. Men jag är också imponerad av att inte en enda sån här ramlade av i sängen i natt. Inte för att det var så mycket action där, men ni vet vad jag menar. All right, nu är alla ute och ni ser hur håret blev. Alltså det är ju verkligen, det blev ju verkligen lockigt liksom. Så att de funkar ju. Det är kanske bara att det inte blev, alltså, så fint resultat. Ett stort problem är ju att alla lockar går åt ett håll. Alltså man ser ju särskilt där i luggen, det ser ut som, alltså ser ni att alla går så. Undrar hur det blir ifall jag borstar ut dem, vi testar. Okej, det blev inte bättre. Det här blev kanske inte heller så fint. Men det är bättre än att ha det utsläppt känner jag. Ja, ja, då vet vi att de funkade i alla fall. Det blev lockigt utav dem och... Men det var jobbigt att sova med, och alla lockar går åt samma håll, så man kan inte riktigt ha det utsläppt, i alla fall inte i mitt bena. Men det var kul ändå att testa tycker jag. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Om du har något annat förslag på någonting du skulle vilja att jag testar, så skriv det jättegärna i kommentarerna. Tack för att ni tittade, vi ses imorgon igen. Hejdå!